God jul. Vad var det för något? God jul. Ja. Ah. Okej, okay, nice! Jag har fått en dator från Asus. Vi ska unboxa den. Vi får se vad det är i lådan. Det är en liten julklapp. Eller är det? Säg något. Nej. Nej, men vi ska unboxa en laptop från Asus. Det ska bli riktigt kul att se vad det är i den. Yes! Jag har absolut inte öppnat den innan. Så varför den här tejpen är typ öppen? Kolla, kolla magi. Den är redan öppen. Det är en laptop, så vi kollar vad som finns i den helt enkelt. Så, nice. Vad är det som händer? Cool. Så vi smäller upp den. Okej, vad tror ni? Om vi tror. Vad är det för laptop? En laptop, gaming laptop. Ja, men varför? Alltså, jag vet inte vilken modell det är. Vad tror du? Asus 2017 modell. Ja, men. Behöver cool musik och nice så här cinematic. Så men, okej. Vi ska testa datorn också för er som undrar. Okej, vi öppnar upp den. Är ni beredda? Den här är nice. Den här, vad är det här för något? Vad är det här? Högtalare kanske. Är det bara högtalare? Eller varför är det... Och det här är mus. Jag såg, vänta. Shurda har en sån här dator till. Ja. Har du? Ja. Jag känner igen den här. Shurda! Jalla! Tja, nu kanske just du tänker såhär, men Samuel, vad heter datorn? Jag är rätt sugen på den. Det är en ROG GX501. Och så står det vad den heter mer på skärmen just nu. Om ni undrar liksom. Och det kommer även finnas länkar till datorn i beskrivningen. Och ni kanske undrar vad spexen är på datorn och så vidare. Och det får ni se när vi är inne på datorn. Vi ska nämligen testa CSGO. Så jag känner så här, nu har vi unboxat datorn. Det finns inte så mer att göra egentligen. Här har vi laddaren. Och jag känner så här, datorn brukar ju vara fulladdad va? Eller halvladdad. Varför garvar alla? Okej, chilla då. Oh my god, det startas! Vänta! Oh my god, what the fuck! Okej, här har vi då en gummislang. Vad är det här för något? Ja, den ska man ha här. Jävligt, vi är där inne. Vänta, får jag testa? Nej, det är ju dumt alltså. Den här är, den får jag testa. En liten snap. Okej, vänta. Du, ta i lite mer. Får jag ta i? Ja. Aj! Oh! Jag slog inte hårt där. Den är inte till för att slå folk med. Den är till för att ha så här då. Och sen ska det liksom bli skönare att ha så här med händerna. Men man kan slåss med något. Okej, det ska tydligen finnas en mus här. Är det här? Ja. Oh. Vi fick med en mus. Jävligt schysst alltså. Jag tror alla får det som köper en dator får en mus med. Så här har du en mus också. Och det är en från Asus också. Okej, det är faktiskt för att få en... För att det var en sån här mus man får med så var den ju schysst. Nej men, ska vi testa den här musen? Vi har en mus här då, och vi testar den. Den verkar ju cool liksom. Varför inte? Vänta, kom på en grej! Jag med. Jag har Asus musmatta och headset där uppe. Baby. Det är också en mus här också. Så vi har headset, mus och musmatta från Asus. Schyssta grejer, vad händer alltså? Jag vet inte vad som händer. Det är lite skit i rummet. Vem är det? Ja, du. Det är du. Det är inte jag. Men fuck är det då? Ingen. Det är lite skit från ingenstans. Daniel. Det är du. Gucci gang. Kolla! Ska jag vara helt ärlig så har jag faktiskt öppnat datorn innan och kollat på den. Men det alltså, hur länge var det? 5 minuter till? Ja. Ja, det var typ 5 min häromdagen. Så det var därför den kanske inte såg exakt så här helt ny ut. Men den är helt ny datorn. Det är bara att jag öppnade, jag kunde inte hålla mig. Det är som ett litet barn. Allt är unboxat, nu är det bara go. Bra. Ni kanske tänker såhär, men Samuel, den här musen är fett cool, den är som massa coola färger. Men den här, den lyser också olika färger. Kanske inte här på botten. Vi känner så här, vi vill inte vara som alla andra och köra det coolaste. Så vi kör musen man får med istället, eller hur? Yes! Vi gör det! Wow. Woo! Då är vi igång helt enkelt, Det vi ska göra nu det är att vi ska ladda ner CSGO. Tjena, välkomna. Kolla på. Okej, så här, efter mycket skratt och tårar, då har vi laddat ner en CSGO, Counter-Strike Global Offensive. Vi ska testa spelet, hur det är. Så vi startar det och vi accepterar här, ja, vi litar på spelet. Var det snö? Jag vet inte. Jag tror det är legit är den här. Det är sub. Det är subsängare, fy fan. Gör mig, ner.
Okay. All right, vi är då inne på CS här och vi kollar vad som händer. Vi ska öppna en låda tänkte vi. Vänta råd. Okej, på med headsetet så vi alltså nu kör vi. Nu vänta. Ja, det var right. På med headsetet, nu kör vi. Det är game on, det är game on, det är game on. Det är inte min sens. Ah! Och det är inte mitt crosshair heller. Det är ingenting här. Jävligt skön bild faktiskt. Ja, jag blev pangad. Vi möter då e-sportspelare här. Det är därför vi dör. De är så bra. Så lyckas vi döda dem, då lyckas vi döda en e-sportspelare. Oh my god. Ah jävlar, de här är duktiga. Jag blev precis klickad av JV här. Oh my god, jag dödade Flasha. Oh my god, jag fick en till. Alltså vad är det som händer? Hallå, hype, lite hype i chatten. Okej, det är en 120 Hz skärm, vilket är sjukt nice. Många laptops brukar bara ha 60, så den här är faktiskt jävligt nice. Man märker verkligen att det är mer smooth att liksom röra på sig och sådär. Så det är väldigt skönt. Alla specs och allting till datorn, ni kommer inte allting i beskrivningen, bara kolla länkarna där. Men annars, vi har liksom 16 GB RAM, Intel iCore, TM då, i7a 7700 HQ, det är 2,81 GHz. Det är nog nice, det är laptop, ni får tänka på det är laptop. Och det är sjukt nice. Och ni kanske tänker såhär, men Samuel, kan man spela med datorn utomhus? Det ska vi kolla. Jag tänkte såhär, grade allting och vi ska gå ut och spela nu. Vi ska testa om man kan spela utomhus. Play in the snow. Tänk vad jag ramlar, tänk om jag riktigt ramlar. Oh my god, det är skitboll. Nej, jag kommer ramla alltså. Hur mycket kostar den här datorn, Peter? Okej, okay, nice. Okej, okay, målet är att få minst en kill. Vi är legit inne i en deathmatch. Här filmar mig nu när jag får min kill. Vänta. Så. Och det är skitkallt. Okej. Okay. Ta jävla kill då. Ja, chilla. Jag behöver vapen. Klicka på fel tangenter. Aj. Du dör istället. Vänta, chilla. Nu. Ah! En kill! Ah, en till. Som vi vet, going out to mid. And it gets the frag with this AK-47. No! Can we get some hype? Nej, go in. And it gets one more. And it gets one more. Där var vi klara. Nu har vi testat att spela lite CS på datorn. Vi har spelat inomhus och utomhus. Det är inte många som gjorde det på den här datorn tror jag. Jag tror Fire är den första som gjorde det. På den här datorn. Om ni tycker videon, glöm inte att lämna en like och en tumme upp. Och ni är sugna på att kika in datorn, det finns länkar till den down below i beskrivningen. Glöm inte att det här videon var ett samarbete med Asus ROG. Riktigt schysst. Tack som fan för att jag testade datorn, riktigt nice var det. Och ni får fett bra så hörs vi syns i nästa video. Peace out, glöm inte att subba, like och kommentera. Hej ho, ching chong, din dun.